Hej, Johan Falk heter jag, Matte Fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Videon handlar om GeoGebra och jag tänkte visa ett exempel på hur man kan visa eller jobba med sekanter för att närma sig det här som heter tangenter. Man håller på med matte 3 till exempel. Här är ett nytt fönster. Det här är lite grann ett live-exempel. Jag tror att det kommer gå bra, men går det för dåligt så får du ha överseende. Jag hittar på en funktion som heter f av x och har funktionsuttrycket säg minus 0,5 gånger x minus 4 upphöjt till 2. Oops. Upphöjt till 2. Upphöjt till 2 där. Plus 3. Där är det. Och sen så kan vi fundera över vilken lutning har, vilken ändringstakt har den här funktionen i just den här punkten där x är lika med 3. Och det tänkte jag göra på, ta reda på ett par olika sätt. Jag tänkte göra så här, att jag sätter en punkt på den här kurvan, väljer punktverktyget, klickar på kurvan, klick. Väljer eller fortsätter punktverktyget här, klickar på kurvan. Två stycken punkter. Sen tar jag en linje mellan två punkter. Mellan den punkten och den punkten. Så. Här har vi en linje. Här ser vi k-värdet för linjen. Ganska trevligt. Nu ska jag använda sliders för att flytta de här punkterna närmare och närmare varandra. Så att de till slut hamnar nästan exakt på 3 här. På x-värdet 3. Det är så att jag flyttar in en slider. Jag kallar den för till exempel h. Och vi sätter minimum 1, maximum ja, men, nej, 10, whatever. Verkställ. Så. De här punkterna nu. Jag tar den och så väljer jag egenskaper på den. När jag säger definition punkt F, det var värst. Jag tänker istället skriva att när jag ska ha punkten 3 minus H, komma F av 3 minus H. Nu om det här funkar. Jag tror faktiskt att det gör det. Där. Det verkar funka. Trevligt. Så när jag flyttar H här. Vadå? Den ska gå ner till 0 förstås. Ska jag gå ner till 0 förstås. Minimum 0. Maximum säg 1. Nu ser jag inte vad som händer. Steglängd 0,05 tar vi istället. Så det här är min slider. Jag gör så istället. Så att den kan gå ner till 0. Jag kan flytta den närmare och närmare 3 på det här viset. Så jag gör samma sak med punkten B. Egenskaper. Så här för att den heter punkt F så får den heta x-värdet x plus h i värdet f av x plus h. Funktionen är inte fullständig. Vad då? X-värdet är x plus h. Mm. Ligger den på 0 nu och spökar? Nej. What? 3 plus h. Jag kan inte hålla på att sätta ett x-värde. Så. Det blir mycket bättre. Så. Så nu kan vi räkna, titta på den här sekanten. När vi kommer närmare och närmare 3. När jag hamnar där så får vi knas och lägga på samma punkt. Så. Och vi skulle kunna omdefiniera det här och säga att vi har 1 genom ett stort värde istället. Så kan vi liksom titta på när det skiljer en tiondel, en hundradel, en tusendel. Så där. Och det kanske vi ska, nu hittar jag på ett sånt värde. Det får heta d. D är lika med 1 genom h. Så tar jag ändra på h här nu. H får gå från 1 till 1 till 4 till och med. Nu tar jag och ändrar mig här. Och så ska d inte vara 1 genom h utan 1 genom 10 upphöjt till h. Upphöjt till fungerar inte riktigt så här. Så. 1 genom h. Nu ska vi se. Så att om vi kollar på d här nu. När h är 1 så är d 0,1. När h är 2. Ska vi säga 2 här. Då har vi 0,01. 0,001. När h blir 3, ja, det syns inte riktigt här. Men
så blir det i alla fall. Kan vi ta om definiera de här punkterna så att vi inte har plus och minus H utan plus minus D istället. D som är delta tänker jag. Stäng där. Tack. Det är samma sak med den. Plus D plus D. Så. Så nu ligger de en tiondel ifrån. Så närmare, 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 närmare. Så ser vi att linjen här får lutningen 0. Det var ju ganska dåligt faktiskt. Okej, okay, så det här var kanske inte ett jättebra exempel. Men det är ett exempel på hur man kan använda sliders i alla fall. Jag tar och sparar den här videon. Så kanske det kan användas som inspiration för någon. Vad vet jag. Vi ses i en annan video. Hej då!